Foto Jon Olav Näsvold, bildbyrån GIF Sundsvall lånar den lovande mittfältaren Christian Rubi och Sivot Edob, 20, från Strömsgodset. GIF Sundsvall bekräftar på sin officiella hemsida att Christian Rubi och Sivot Edob ansluter till truppen. Mittfältaren lånas in från norska klubben Strömsgodset GIF fram till 31 juli. Det känns kanon att vi hittat en lösning tillsammans med Strömsgodset utifrån vår ekonomiska situation, och det känns jättebra att vi får hit Rubio. Tack vare externa finansiärer så har det blivit möjligt att få hem Rubio, som dessutom är född i Sundsvall och en väldigt spännande spelare, säger sportchefen Urban Hagblom till hemsidan. Rubio Sivot Edob har ett förflutet i Djurgårdens IF. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus. fotbolltransfers.com info snabel-a fotbolltransfers.com